Jag älskar att cykla på stigen genom skogen. Det finns blommor och bär och får med klockor runt halsen. Efter skolan cyklar jag förbi fotbollsplanen, förbi sjön, förbi gården och så är jag i skogen. En dag började en ny tjej som heter Elin i min skola. Jag sa, vill du följa med mig och cykla i skogen? Så Elin och jag cyklade tillsammans. Vi cyklade och cyklade. Och när vi tröttnade satte vi oss under mitt favoritträd, en vacker björk, för att vila. Vi kunde se blå himlen över träden. Men jag märkte att Elin såg ledsen ut. Vad är fel? Frågade jag henne. Elin tog en djupt andetag. Det här påminner mig om min skog där hemma. Vi åkte dit för att vara säkra när kriget började. Men sen bombade armén alla träden. Min lilla bror klarade sig inte. Armén sa att de bombade bara lite av skogen. Men jag vet att det var en lögn. Jag kramade min nya vän. Jag är så ledsen, Elin. Kanske kan vi hitta ett sätt att bevisa sanningen. Nästa dag sa jag Elin, om vi går upp i en ballong över din skog, då ser vi hur mycket av din skog och hemma förstördes. Men vi hade ingen ballong. Nästa dag sa Elin till mig, om vi flyger i ett flygplan över skogen, då ser vi hur mycket av den förstördes. Men vi hade inget flygplan. Nästa dag i skolan sa vårt lärare, kommer ni alla ihåg de stora skogsbränderna som förstörde så många skogar förra sommaren? Titta satelliten i rymden, ta bilder av skogen och visa oss exakt hur mycket som planerar. Detta gav Elin och jag en bra idé. Vi cyklade till biblioteket och lånade ut varenda bok om satelliter. Vi läste alla våra böcker under vår favoritbjörk. Och tittade på en hel massa av instruktioner, filmer på internet. Och äntligen hittade vi gratis satellitbilder från Elins skog. Men nej, det hade varit molnigt. Satellitbilderna visade inte skogen, bara moln. Så Elin och jag cyklade till universiteten och bad om hjälp. Professor där sa att det finns vissa satelliter som använder radar och kan se genom moln. Han hämtade radarbilderna som visade Elins skog. Vi kunde se att den var helt förstörd. Och professorn sa, visste ni att vårt land skickade vapen till armén som förstörde Elins skog och dödade hennes bror? Va? Ropade vi! Vi cyklade till regeringshuset för att protestera. Men de sparkade ut oss. Så istället gjorde vi en TikTok-video om Elins skog och lillebror som nästan alla i landet tittade på. Krig dödar både människorna och vackra skogen. Vi kan stå upp för rättvisa och sanningen.